Tjena, varmt välkommen till ny bil här på min lilla YouTube-kanal. Jag hoppas att ni har en fantastiskt trevlig dag där ute i världen. Vi har det i alla fall och dagarna bara rullar på som flaskorna just nu. Jag tänkte skicka iväg 2 stycken nya gadgets till kanalen för att jag uppskattar, eller ni uppskattar när jag gör det. Så jag tänker, ja då tänker jag skicka över och fortsätta skicka iväg hälsningar till kanalen. Då tänker jag faktiskt skicka iväg en gratis med en som heter Alma. Grattis Alma på din namnsdag. Jag hoppas att du får en fantastiskt trevlig dag. Njut av livet och vara på så länge det vara. Älskar en god mat, jag vet. Och känner som heter Alma får ni jättegärna skicka iväg en liten hälsning till henne. Och sen har vi en som heter Hulla också. Grattis Hulla på din namnsdag. Jag hoppas att du får en fantastiskt trevlig dag. Njut av livet, gammal god mat, känner mig till Hulda. Då får ni jättegärna skicka iväg en gratis hälsning till henne. Det här är kul om jag gjort det också. Men ni får ha det bra då, så ses vi. Hej då!